att vara här ändå så pass många som kan samlas till en festlig vigningsmässa. Välkommen alla även er som inte kan vara med här i domkyrkan och delta i radio eller vid tv. Vi firar vigningsmässan på den andra söndagen efter trefaldighet och dagens tema är kallelse till Guds rike. Kollekten är en församlingskollekt och tillfaller Karlstads kyrkliga statsmission. Så den kan ni swisha eller också lägga kontanter i kollektkorgen. Vi firar vår mässa naturligtvis coronasäkert, så det är viktigt att hålla avstånd. Och när ni kommer fram till nattvarden också tänka till avståndet till den som går före. Och så firar vi mässan under bara en gestalt, som man säger det. Vi bara delar brödet, men vi delar hela Kristus och gemenskapen med honom, naturligtvis i det. Så låt oss bedja. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Vi lyssnar på klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Att ha en vision som man vill att andra ska förstå, det är inte alltid så lätt. Att förmedla känslan, bilderna, vad det kommer att betyda. Så är det också med begreppet Guds rike, tror jag. Och kanske är det därför bibeltexterna idag är syner och liknelser. Hur ska vi förmedla hur en plats av ljus och glädje kan vara? En värld där godhet råder. Vad du ser framför dig när du hör orden Guds rike eller kallelse idag är troligen något helt annat än den som sitter på en annan plats här i kyrkan eller vid sin skärm där hemma. Jag såg ett program på TV som visade några som skulle lära sig att uttrycka sig genom att måla. De fick inte börja rita något speciellt som föreställer någonting, alltså som ett hus eller en människa eller så, utan bara först med olika färger få uttrycka det. Och även om de kanske utgick från samma bild som de hade tänkt kring vad det var de skulle bli, kunde nog ingen förstå det som såg vad det var. Och det är kanske likadant med en vision, att det startar med en längtan, med något som vi behöver, men vi vet inte hur vägen dit ser ut. Bara att vi måste gå den. På vägen till Guds rike har Jesus bjudit in oss och lovar gå med. Denna dag är också en fest när vi i kyrkan får ta emot nya diakoner och sedermera lite längre fram på dagen också präster. En dag fest då vi åter får samlas några fler efter lång tid av restriktioner. En dag av fest då bordet är dukat och vi får fira nattvard. Gud bjuder in oss till möte vart vi än är, och inför det mötet får vi lämna det som kan stå i vägen för mötet. Släpp oro och bekymmer och låt förväntan strömma in. Med bildens ord, ta av oss de smutsiga kläderna. Vi får låta Guds andes vind göra plats i oss för det goda Gud vill vi ge. Så låt oss därför nu be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna, i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Efter antagning och prövning har domkapitlet i Karlstad stift kallat följande kvinnor till tjänst som diakoner. Till diakoner idag i Svenska kyrkan så vigs Jonna Karlsson och Barbro Wikström. Jonna, hon börjar sin tjänst sen i Hagfors pastorat. Barbro Wikströms första tjänst blir i Forshaga Munkfors församling.
Vi ska lyssna till den gammaltestamentliga texten idag, andra söndagen efter trefaldighet. Den är hämtad från profeten Sakarjas tredje kapitel, vers 1 till och med 7. Herren lät mig se Josua, överste prästen, där han stod inför Herrens ängel. På hans högra sida stod anklagaren, beredd att anklaga honom. Herrens ängel sa till anklagaren: Herren ska tillrättavisa dig, anklagare. Ja, han som har utvalt Jerusalem ska tillrättavisa dig. Är inte denne man en brand ryckt ur elden? Josua bar smutsiga kläder där han stod framför ängeln, och ängeln befallde sina tjänare: ta av honom de smutsiga kläderna. Och han sa till Josua: jag befriar dig från skuld, och du ska kläs i högtidsdräkt. Sedan befallde han: sätt på honom en ren turban. Och de satte på honom en ren turban och klädde honom, medan Herrens ängel stod bredvid. Och detta är vad Herrens ängel försäkrade Josua: så säger Herren Sebaot, om du vandrar mina vägar och håller mina bud, ska du råda över mitt hus och vaka över mina tempelgårdar. Jag ska ge dig tillträde till den krets som tjänar mig här. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så låt oss lyssna på dagens epistelläsning som är tagen ur Uppenbarelsebokens 19 kapitel, verserna 5-9. Det kom en röst från tronen som sa: prisa vår Gud, alla hans tjänare, ni som fruktar honom, högar och låga. Och jag hörde liksom rösten från en stor skara och liksom rösten av stora vatten och rösten av stark oska. Halleluja, Herren vår Gud, allhärskaren, är nu konung. Låt oss vara glada och jubla och ge honom vår hyllning. Ty tiden har kommit för lammets bröllop, och hans brud har gjort sig redo. Han har fått rätt att klä sig i skinande vitt linnetyg. Ty linnetyget är de heligas rättfärdiga gärningar. Och ängeln sa till mig: skriv. Saliga de som är bjudna till lammets bröllopsmåltid. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Upplyft era hjärtan till Gud, hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas i det 14:e kapitlet. En av gästerna vid måltiden sade till Jesus: salig den som får vara med om måltiden i Guds rike. Jesus svarade: en man skulle ha en fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja skickade han sin tjänare att säga till de inbjudna: välkomna, allt är färdigt. Men alla hade det någon ursäkt att komma med. En lät hälsa: jag köpte en åker, är tvungen att gå och se på den. Förlåt att jag inte kan komma. En annan sade: jag har köpt 5 par oxar och måste ut och se vad det går för. Förlåt att jag inte kan komma. En tredje sade: jag har just gift mig, så jag kan inte komma. När tjänaren kom tillbaka och berättade detta greps hans herre av vrede och sade: gå genast ut på gator och gränder i staden och hämta hit alla fattiga och krymplingar och blinda och lytta. Och tjänaren sade: herre, jag har gjort som du befallde, men ännu finns det plats. Då sade mannen till sin tjänare: gå ut på vägarna och stigarna och se till att folk kommer hit så att mitt hus blir fullt. Jag säger er att ingen av alla dem som först blev bjudna skall få vara med på min fest. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Det är en riktig prestigefest det handlar om. En riktig prestigefest. Och när jag talar prestigefest, då talar jag inte en 3-rätters middag i Biskopsgården i Karlstad. Eller en fin middag på residenset i Karlstad. Nej, vi talar om en fest hos kungen. Eller rent av om Nobelfesten i Stockholm. Och vi förstår att det är en fest utav en sån dignitet det handlar om genom första meningen i den här liknelsen. En man skulle ha en fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja sände han sin tjänare. Att göra på det sättet, att först sända en inbjudan för att sen sända en personlig tjänare när festen skulle börja, det var på den tiden förbehållet extremt exklusiva fester. Det är inte vilken fest som helst vi talar om. Vi talar om en fest som man kommer att komma ihåg resten av livet. En galafest hos kungen, Nobelfesten, något åt det hållet. Men ändå vilket ointresse. Jag har köpt en tomt vid Vänern och nu måste jag åka och titta på den precis när du har din fest. Så olyckligt. Eller jag har köpt en ny sportbil och precis nu måste jag åka och provköra den. Så tyvärr. Lite självgott. Och vi får ta dem som varnande exempel.
Ja, Martin Luther, han sa om dem och deras ursäkter: vi måste akta oss, för deras dåliga ursäkter kan lätt bli våra dåliga ursäkter. Vi måste akta oss, för deras ursäkter kan lätt bli våra ursäkter. Och ändå, notera hur viktigt det är för världen i den här berättelsen att fylla festen. Vara vem det vara må. Ja, världen till den här festen, han har inga skrupler alls. Ta in kreti och preti, ut i buschen, leta efter raggare i Hagfors, Forshaga, Munkfors. Efter fattigpensionärer, efter tiggare. Alla är välkomna på den här festen. Tanken på Guds rike som en riktig prestigefest, en Nobelfest, den var vanlig i Israel under biblisk tid. Och vi, du och jag, vi är de här kärnarna som har i uppgift att ge oss ut i buschen och föra folk till den här festen. För det märkliga med den här festen, det är inte att den är attraktiv. Det är ju det som är det märkliga. Det här är ingen attraktiv fest, trots att det är en sån bra fest. Den är inte attraktiv, den är inte cool, den är inte häftig. Och det är ju precis det som gör att innefolket tackar nej till den. De föredrar att gå och titta på sin nyinköpta tomt vid Vänern eller sin nya Ferrari. Ni som står här idag, Jonna och Barbro, ni viks och välkomnas in i en kyrka som har till uppgift att verka för de här människorna. Människor som på många sätt är som de här människorna i texten. De gick nog inte till synagogan i lördags. De bad nog ingen bön när de la sig. De utmärkte sig inte nödvändigtvis genom sin fromhet. Men ändå vill Jesus ha med dem att göra. Ändå vill Jesus ha med dem att göra. Och han vill bjuda in dem till fest. Och som diakoner så kommer ni ganska snart att lägga märke till den unika, helt unika ingång vi i Svenska kyrkan har i vanliga människors liv. Folk räknar med oss. Folk tror gott om oss. När man vigs och välkomnas till Karlstad stift, så välkomnas man till ett stift som på många sätt är präglat av en folkkyrkoteologi. För 100 år sedan, i sitt herdabrev till Västerås stift, så definierade Einar Billing folkkyrkans uppgift så här: folkkyrkans uppgift är att bringa evangelium om den Guds frid som övergår allt förstånd till oroliga och osaliga människosjälar. Det är inte en av kyrkans uppgifter. Det är det hela. Det är detta som är vårt uppdrag. Det är precis det uppdraget vi har idag. Och det är precis det uppdraget Jesus tog på sig för 2000 år sedan. Det handlar om liv. Det handlar om tröst. Det handlar om glädjebudskap. Det handlar om evangelium. Och det handlar om fest. Det handlar om att lyfta människor i en tid som verkar bli allt mer galen för varje år som går. I en tid när många, även i kyrkliga sammanhang, inte längre vill förkunna glädjebudskap. Utan hellre basunerar ut hån, lögner, nidvisor. I en sån tid handlar evangeliet om att möta människor i buschen och bjuda in dem till festen. Att förkunna nåd. Att förkunna frid. Vi ska sålunda vara stolta över den här folkkyrkotraditionen som vi har i Karlstad stift. Och den unika ingång i vanliga människors liv som det har medfört. För folk räknar med oss. Folk lyssnar på oss. Och de gör det av det enkla skälet att vi alla är i behov av frid. Att vi alla är i behov av tröst.
För livet är inte alltid enkelt. Ni viks idag till diakoner. Ni kommer att ta emot stafettpinnen från de lärjungar som började med den här maratonmarschen för 2000 år sedan. Och ni kommer en dag att lämna över den till någon annan. Det är det som är så fantastiskt när man är del i en 2000-årig tradition. Det handlar inte bara om mig, mig, mig. Som så mycket annat i vårt samhälle faktiskt gör. Det handlar inte om dominans, inte om makt, inte om snygga Ferraris eller snygga tomter vid Vänern. Som så mycket annat i vårt samhälle gör. Nej, vi är i kyrkan del av något större. Vi bottnar i andra ideal. Vi tillhör honom som förkunnade den frid som övergår allt förnuft. Vi tillhör honom som bjuder in till festen. Alla till festen. Oavsett hur de verkar vara utifrån mänskliga mått. Och det är det som är kyrkan i praktiken. Vi bjuder in till festen. Gud välsigne er. Kyrkan är Guds folk, Kristi kropp, ett tempel av levande stenar, där Kristus är hörnstenen. I detta Guds folk, där vi alla genom dopet är kallade att föra ut evangelium i hela världen, har diakonen ett särskilt uppdrag. En diakon ska uppsöka, hjälpa och stödja dem som är kroppslig och själslig nöd. Ge kristen fostran och undervisning i tron, i församlingen och samhället. Och var ett barmhärtighetens tecken. Och i allt tjäna Kristus i sin nästa. En diakon ska leva som Kristi tjänare och hjälpa människor att gestalta Guds kärlek. Diakonen ska försvara människors rätt, stå på de förtrycktas sida och uppmuntra och frigöra Guds folk till det som är gott, så att Guds kärlek blir synlig i världen. Åt er har nu anförtrotts uppdraget att vara diakon. Möt era medmänniskor med varsamhet och aktning. Sök Guds viljas väg tillsammans med dem och sträva efter att låta tro, lära och liv bli ett. Vill ni i Guds den treeniges namn åtaga er uppdraget att vara diakon och utöva detta så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen? Vill ni stå fasta i kyrkans tro, hjälpa dem som behöver er tjänst och stå på de förtrycktas sida? Vill ni i er tjänst följa vår kyrkas ordning och förverkliga er kallelse med Kristus som förebild? Vill ni leva så bland människor att ni blir vittnen om Guds kärlek och om försoningens hemlighet? Bekräfta nu var och en inför Gud och i denna församlings närvaro era löften. Jag, Jonna Karlsson, vill med Guds hjälp och i förtröstan på Guds nåd leva enligt dessa löften. Jag, Barbro Wikström, vill med Guds hjälp och förtröstan på Guds nåd leva enligt dessa löften. Må Gud som har börjat ett gott verk i er, fullfölja det så att hans goda vilja sker. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi känner nu tillsammans med oss vår heliga kristna tro. Jag tror på en enda Gud, allsmäktig Fader,
skapare av himmel och jord, av allt vad synligt och osynligt är, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ned från himmelen och tagit mandom genom den helige ande av jungfru Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, och på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall vara någon ände, och på den helige ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbedes och äras, och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmännelig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar de dödas uppståndelse och den tillkommande världens liv. Amen. Thank you.
Guds, den treeniges namn, på hans uppdrag och i hans församlingsgemenskap viger vi dessa kvinnor till diakoner. Låt oss åkalla Gud och be. Gud, vi tackar dig som i din stora kärlek till oss människor sände din son, Jesus Kristus, som frälsare, våra själars herde och överste präst. För vår salighets skull blev han lydig in till döden på korset. Därför har du upphöjt honom över allt annat. Han samlar i världen ett folk som tjänar dig för att ditt namn ska hållas heligt och din vilja ske. Du utser bland oss tjänare åt ditt evangelium för att människor ska komma till tro, kyrkan förnyas och skapelsen återupprättas. Av dig tar vi emot dem som nu viks till diakoner. Gud, kom till Jonna Karlsson med din heliga ande och ta henne i din tjänst som diakon i din kyrka. Gud, kom till Barbro Wikström med din heliga ande och ta henne i din tjänst i din kyrka. Gud, vi ber dig. Ge dina diakoner uthållighet i försoningens och kärlekens tjänst. Gör dem lyhörda och hängivna. Ge dem den frimodighet och kraft, det tålamod de behöver, och bevara dem i din närhet. Ge dem uppmuntran och glädje i arbetet. Låt dem fördjupas i tron, hoppet och kärleken genom Jesus Kristus, vår Herre, som med dig och den helige Ande lever och verkar i en gudom från evighet till evighet. Amen. Apostoliskt vis, genom bön och handpåläggning i Guds namn, har dessa kvinnor vigts till diakoner. Ta emot dem som Kristi sändebud. En applåd tycker jag vi ger dem. Thank you.
Vi ber tillsammans. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du kallar på oss människor som förälder kallar på sitt barn. Hjälp oss att höra kärleken i din röst. Du ser att våra liv och vårt inre så lätt blir fyllda av sånt som är mindre viktigt. Hjälp oss att hålla blicken fäst på dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan, vårt stift och våra församlingar i vår uppgift att göra dig känd i hela världen. Hjälp oss att tillsammans vara kyrka och använd oss för att räcka till människor allt gott som du vill ge. Vi ber för alla som över hela världen arbetar i din tjänst om kraft och glädje i utmaningarna. Gud, du kallar var och en av oss till tjänst i din värld. Idag så vill vi särskilt be för Barbro Wikström och för Jonna Karlsson som idag vigts och tagits emot som diakoner. Var med dem i allt det som ligger framför, det lätta lika väl som det svåra. Låt dem känna att du bär dem idag och alla dagar. Vi ber också för pastoraten som tar emot dem att det ska bli platser och miljöer att växa på. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, från dig kommer vi och hjärtats inre slutar inte att söka sig tillbaka till dig. Låt våra vardagsliv vara platser där vi möter dig. Du är ju alltid hos oss. Hjälp oss att stanna hos dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för gemenskap som består trots fysiska avstånd. Idag så ber vi också för våra vänner i vårt vänstift Kälmsvård som brukar vara representerade vid våra vigningar men inte kan komma just i år. Vi ber för de kyrkor som vi har gemenskap med i Borgå-gemenskapen. Idag särskilt för Scottish Episcopal Church, Diocese of Argyll and the Isles, Church of Ireland, Diocese of Connor, Bishop George Davidson, Evangelical Lutheran Church in Denmark, Diocese of Lolland-Falster, Bishop Marianne Garden. Vi ber om kraft och glädje i alla deras utmaningar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen. Thank you.
öppna era hjärtan för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du har skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det, gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fast än många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Kom, allt är tillrätt. Idag delas nattvarden ut under en gestalt, nämligen brödets. Thank you.
Så låt oss tacka och be. Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört. Förstå den nöd som du har förstått. Tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet. Ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er fred. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.